Det här hände i förra avsnittet. Det känns lite otäckt när man kommer fram till kattluckan. Den är ju inte så stor. Svanten hukar sig ner så mycket han bara kan. Han klarade. Det gick bra. Bara efter en sekund så var de ute i kalla luften. Vad händer i detta avsnitt? Vilken tur att Svante har lilla Mjau. Hur ska han annars bära sig åt för att lämna tillbaka grantomtens magiska sten? Han som är så liten. Lilla Mjau verkar veta precis åt vilket håll hon ska springa. För hon springer raka vägen mot skogen. Allt ser så annorlunda ut. Allt ser så stort ut när man är liten som en pyssling. Alla buskar ser ut som träd. Och titta, där är stenen som han och Alma brukar sitta på ibland och ha picknick. Den ser ut som ett stort berg. Går det bra, frågar lilla Mjau och Svante och tar ett skutt över en vattenpöl. Ja, det går nog bra, svarar Svante. Långt framme ser han den stora vägen. Den måste man gå över för att komma till skogen. Och det får han inte göra utan en vuxen. För där på stora vägen så kör massvis med bilar. Och en del bilar kör väldigt fort. Det bara svischar när de åker förbi. Jag får inte gå över den stora vägen utan mamma och pappa, säger Svante. Lilla Mjau vänder på huvudet och tittar på Svante i ögonvrån. Vi ska inte gå över den stora vägen, säger lilla Mjau. Vi ska ta en annan väg. En väg som är mycket bättre och säkrare. Vilken väg då? Frågar Svante. Det ska du snart få se. Och så springer hon vidare. När Svante och lilla Mjau kommer fram till den stora vägen så stannar hon. Fryser du? Frågar lilla Mjau av Svante. Nej, jag fryser inte. Vad konstigt. Väldigt konstigt. Det är inte riktigt lika att vara liten som en pyssling, säger lilla Mjau. Det kommer du snart att märka. Svante han nickar. Det har nog märkt redan på flera olika sätt. För världen ser helt annorlunda ut. Uppe på den stora vägen svischar bilarna förbi. Nej men, där är ju en lastbil. Det stänker vatten om däcken när den kör förbi. Och där är en traktor. Den kör mycket långsammare. Men låter mycket högre. Svante måste hålla i för öronen. Det brummar så. Pysslingsöron är väldigt känsliga för höga ljud. Nu ska du få se min hemliga väg, säger lilla Mjau. Hemliga väg, det är nog väldigt spännande. Vad mån är det för en hemlig väg? Vet du vad det är för en hemlig väg? Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.